Välkommen Kristina. Tack så mycket. Så fint att ha dig här. Du har skrivit om Humla Hanssons hemligheter. Ja. Och det är i dagboksform. Ja. Och jag tänker om man väljer att göra det så har man nog skrivit dagbok själv. Ja, oh, gud ja. Hur såg din första ut? Jag minns min. Ja, alltså jag minns vad jag skrev dem någonstans. Jag hade en garderob där jag brukar stänga in mig med en ficklampa. Och där satt jag och skrev. Jag skrev ju mycket dikter också. Så dagboken var full av sorgliga dikter om min hund som hade dött och sånt. Och sånger och så. Men jag har ju otroligt mycket. Pappa har ju varit tvungen att bygga i hans maskinhall som ett loft till mina dagböcker och allt som jag har skrivit. Så ja, han längtar tills jag får ett eget hus så jag kan liksom ha mina grejer där jag bor. Mm. Humlan, hon är en väldigt speciell 11-åring med ett rikt inre liv. Hon har en konstnärssjäl, säger du. Och så beskriver du att hon har ett potatishjärta. Ja. Vad är det att ha ett potatishjärta? Ett potatishjärta kan ju vara på olika sätt eftersom potatisar kan vara på olika sätt. De kan vara råa och hårda och ganska tåliga. Och sen så kan de vara mosiga med skal som spricker upp och som lätt går sönder om man inte är försiktig. Och sen så går det ju att göra totalt potatismos av potatishjärtan när det går riktigt illa. Så. Därför är potatis ganska bra att använda sig av när man ska prata om barns hjärtan. Just det. Så. De är inte konstanta, de är rörliga på något ja, sätt. Ja, verkligen. Mm. Ja. I början av dagboken så beskriver Humlan en lektion som hon har haft på bilden. Mm. Och där man har fått i uppgift att måla ett självporträtt. Ja. Hon väljer att måla en mullvad. Ja. Världens ensammaste djur typ är de tydligen, mullvadarna. Ja, och det är så hon känner sig. Ja, precis. För hon har ju blivit av... Eller hon har varit sjuk ett tag och sen så kom hon tillbaka till skolan efter 2 veckor. Och då har hennes bästa kompis helt plötsligt börjat umgås med hästtjejerna istället. Och tittar inte ens på Humlan. Och det här är liksom den stora skräcken. Jag tror den stora skräcken som många barn har. Det där med att bli ensam i skolan. Men det händer henne i alla fall. Och då så ritar hon det här självporträttet. Men läraren säger, men vi skulle ju måla självporträtt. Alltså du har gjort fel och du får göra om. För du har ritat ett djur. Så Humlan säger, ja. Som vanligt ska man liksom göra på något sätt som vuxna tycker. Och då målar hon sig själv. Fast hon målar de här hästtjejerna liksom, som spökar i bakgrunden. Och det är så spännande med den här boken, för du har skrivit all text, men Ester Eriksson har illustrerat. Ja. Och man ska verkligen titta på de här bilderna. Ja. Hästtjejerna är målade med hästhuvuden. Ja, jag tycker det är så... Ja, men det gör dem så mycket mer aggressiva och farliga på sättet hon målar. Hon är helt orädd, Ester, i sina illustrationer. Jag tycker att det är så... Men hon inspirerade mig väldigt mycket innan jag började skriva boken. Jag visste att jag ville göra någonting. Vi visste att vi ville göra någonting tillsammans. För vi kände varandra lite. Och sen så ville jag bara liksom... Jag var ju tvungen att skriva ett manus för att imponera på henne. För hon är fruktansvärt rolig och cool. Så det var därför jag lyckades liksom... Jag kämpade mig till att skriva... En så här jätterolig och cool bok så att hon skulle vilja illustrera den. Så. För de här flickorna, det är ju inte bara det att de är målade med hästhuvud. När de rör sig över skolgården så galopperar de. Ja. De sparkar på toadörren och de gnäggar så man får ont i öronen. Ja. De är riktiga mobbare. Farliga. Livsfarliga. Ja. Och de har vita jeans och magtröja och deras vita jeans är som liksom ett vitt staket som kan stänga in folk så. I skolkorridoren. Mm. Och det gör de för de härskar rätt bra på skolan. Ja. Till och med bibliotekarien är livrädd för dem. När de kommer in och vill ha hästböcker.
Du har ju skrivit en bok som utmanar, tänker jag. Flickor kan få vara superhjältar. Mm. Pippi är en superhjälte, hon har hängt med i decennier. Men komplexitet hos flickor, det är något som man kanske inte skriver lika mycket om. Nej. Hon har ju kallat för en emo Pippi Långstrump, Humlan. Hon har gjort det. Ja, jag tycker att det stämmer ganska bra. Hon är ju mer av en så här antihjälte som går klädd som hennes styrförbild Gargamel som hon går omkring. I Smurfarna, den här precis, den här svartklädda trollkaren. Hon är ju också en hjälte i hur hon försöker rädda sin faste Fanny från psyksjukhuset. Precis, jag tänkte hålla kvar dig lite. För framsidan är så häftig. Ja. Det här ligger nära också faster Fanny som är konstnär. Ja. Humlan som är så ung, hon vaknar. Hon har varje timme ångest. Ja. Och för att hantera det så gör hon något. Hon gör samma sak varje gång. Hon går ut. Ja. Hon sticker ut. Och på den här bilden så står hon och kastar stulna gröna kondomer som är vattenfyllda från en bro. Ja. En helt vild sak. För Humlan är ju väldigt försiktig i sitt vanliga skolliv. Ja, hon märks inte så mycket. Eller vill inte göra så mycket. Eller hon vill ju bli stor konstnär. Och hon vill bli skådespelare ibland. Hon ser, hon är väldigt bra på gråta så tycker jag. Hon kollar sig i spegeln. Att det ser väldigt ut som att hon kan bli en bra skådespelare. Mm. Men hon vill för den skull inte göra en massa väsen av sig, utan hon har ju väldigt rikt det inre livet och hennes tankar kring saker och ting är väldigt vilda så, och orädda. Men här drar hon ut på riktigt, eller är det en fantasi? Nej, det här är på riktigt. Hon fyller de här, hon hittar kondomer i sin mammas natthusbord, fyller dem med vatten och går till den här bilbron och kastar ut dem. På bilarna. Ja, jag fick ändra det här i den versionen som ges ut i USA till vattenballonger, vilket alla föräldrar har i natthusbordet. Men och också när de tar slut så tar hon en gurka och slänger ner istället. Det är faste Fanny som har lärt henne om varje timmen. Hon har satt ett ord på det här. Hon hjälper liksom Humlan genom att prata om de här sakerna som ingen vuxen vill prata om. Det är fruktansvärt pinsamt tycker vuxna runt omkring Humlan att ens hennes faster är på psyksjukhuset. Ja. Alltså det är ingenting som de vill prata om överhuvudtaget utan bara försöker skämta bort det. Ja, de är så fräcka så när Humlan frågar så tittar de på henne. Hon är ändå 11 år och säger att hon är faster i inbillningssjuk. Ja. Mm. Du ska inte hänga så mycket med henne. Nej, precis. För de tycker att det är dåligt inflytande på Humlan. Men Humlan är ju inte rädd för det. För det är faste Fanny som också har lärt henne att hantera sin egen vargtimmes ångest. Genom att sätta ett ord på det. Det här kallas för vargtimmen. Och så har också faste Fanny sagt att har du det här så gå ut på promenad. Gå ut i natten för då kan det bli bättre. Eller håll på med konst för då kan det gå bättre. Men Humlan är som ledsnast. Då får hon en present av sin faste Fanny. Och det är så här riktigt dyra fina tuschpennor. Men det är också det som gör att Humlan är extra orolig för sin faster. För faste Fanny har slutat göra konst. Precis. Och då vet man att nu är det illa. Ja. Och det säger hon ju också. Du säger att det ska trösta mig. Varför har du själv slutat måla? Så säger hon. Men när vi kikar in i dagboken så är det ju så olyckligt. Hon är världens olyckligaste och ensammaste. Mm. Därför att Nor, som har varit hennes bästis sedan årskurs 1. Då, så oförklarligt bara har börjat hänga med dessa läskiga hästtjejer. Och någon vecka senare så bryter faster Fanny ihop och blir inlagd på vuxenpsyk. Och det är ju faster som hela tiden är hennes referensram hur man ska bete sig i olika saker. Och hon kan prata med sin faster om allt. Hon kan säga det här med Nor. För det finns också skuld och skam på något vis i att bli lämnad. Ja, verkligen. Hon berättar ju inte det för sina föräldrar. Nej. Föräldrar märker inte det här. Mm. Hon försöker säga det någon gång till sin mamma. Men då börjar mamman prata om något annat. Liksom, låter inte, ser inte sitt barn och ser inte att det har hänt någonting. För de är så uppe i sin... Ja, men vad är det? Hon har ju olika dieter då, mamman, som hon är inne på. Jag tror att det är stenåldersdieten som hon är inne på då.
och väldigt fokuserad på. Så hon ser liksom inte att hennes dotter har helt plötsligt blivit ensam. Så. Nej. Och det här utspelar sig i slutet på vårterminen. Mm. Sommarlovet står liksom och knackar på dörren. Ja. Och de här flickorna är ju mer än kompisar. De är liksom blodsystrar. De är båda ensambarn. Ja. De brukar ha sommarlovet ihop. 4 veckor i sommarstugan hos Humlan. Och 4 veckor i husvagnen med Nor och hennes mamma. Mm. Och det här räknar alla vuxna med. Ja. Och tiden tickar på. Och Humlan, hur hanterar hon det här? Ja, hon sitter på toa och gråter. Hon gömmer sig. Hon gömmer sig. Hon ritar. Hon går ut och har vargtimmen. Hon försöker liksom komma på någon plan för att rädda sin faste Fanny. Men hon smyger också på Nor och ser vad hon gör. Följer efter henne till stallet och sådär. Hämnas lite genom att slänga såna här lerkockor på vita brallorna. De vita brallorna som hänger upphängda på något staket. Så man måste ha lite hämnd. Ja. Så ja, hur hanterar hon det? Hon hanterar det genom att överleva dag för dag i den här skolan. Ja. Mm. Och sen så blir hon lite distraherad i det hela för det dyker upp en vante. Ja. En pojke som blir förälskad i henne och det är världens tönt. Han är så tråkig. Han är så tråkig så klockorna stannar. Men det är ändå... Alltså det funkar för henne att umgås med vanten ändå och sitta och titta på bilder på hans mobil, på hans farmor som sitter på ålderdomshem en hel rast. Och höra om allting som han är rädd för. Tills han blir kär i henne. Ja. För han börjar ge henne presenter först. Och då blir det jobbigt. För då måste hon ju gömma sig för honom också. Precis, men han är ju så, fast han då är så mesig så knackar han ju på dörren hemma med badkulor. Och ja. Vill vara där och hänga liksom. Ja, alltså kärleken övervinner allt. Ja. Eller? Och som tur var då så gör de sockervadd. Ja, precis. Och han får en allergisk reaktion så hans mamma måste komma och hämta honom på grund av karamellfärgen i sockervadd. Ja. Så då är hon befriad från honom. Men hon är ensam. Ja. Hon också det här med Vante väcker ju liksom, hon har aldrig varit kär. Nej. Eller? Kanske i Nor. Ja. Kanske i Nor. Det är den person som allting kretsar runt omkring. Är det någon som hon har varit kär i så är det väl Nor. Och extra mycket kanske den där gången när hon hade råkat sätta sig på en mosig jordgubbe och sen gick runt på campingen och lurade alla gubbar att hon hade fått mens. För det var modigt. Ja, det var väldigt modigt. Så då blev hon lite extra kär i Nor. Så det är som att allting står och stampar. Hon har inga verktyg när det här händer. Jag tänker så, vuxna vet ju att när någonting besvärligt börjar så kommer det ett slut. Att barn vet inte alltid det. Nej. Det är otroligt skrämmande att vara i det här för att det är hela tillvaron. Jag vet, och jag har hört föräldrar som har som synd är slut att läsa efter halva för att det har blivit för läskigt. För det som jag tänker, man får inte göra så. För att som barnboksförfattare så vet jag det, att barns fantasi och verklighet, det är någonting som går ihop. Det är verkligen, det ligger så här. Och därför ser jag till att i alla mina berättelser så finns det hopp i slutet. Man får aldrig lämna ett barn, en barnläsare tycker jag, i någon slags i mörker. För det mörker som man lämnar en barnläsare i, det är så enormt mycket större och sväljande än vad det är för en vuxen läsare. Så man måste läsa ut boken för om man ska läsa den så måste man läsa hela. Just det. Ja. Det ingår liksom. Det ingår i kontraktet. Yeah. Ja. Men det händer ju någonting. En berättelse har ju alltid någon sorts vändpunkten, peripeti. De här flickorna går på en skola där man ska åka iväg på skolresa. Alla femmorna ska på skolresa. Och det är ju den här våndan. Vem vill sitta bredvid mig? Ingen kommer vilja sitta bredvid mig. Och vem ska sova bredvid? Och nu när min bästis är borta. Och att det ska synas att man är ensam. Ja. Alltså det är det som är nästan det jobbigaste. Och det man ofta ser i så här skildringar av det här. När de ska sätta sig i matsalen.
Alltså att sådana vidriga situationer där alla ser att man är ensam. Och det är därför hon stänger in sig på toa för att slippa bli sedd. Och här kommer det ännu en gång då hon ska liksom och blottas. Blotta sin ensamhet. Ja. Och då tar ju läraren, hennes klassföreståndare, sig an henne lite grann. För hon är ändå en vuxen som ser. Ja. Hon ser att humlan är ensam. Ja, men hon gör det. Hon kallar stenen. För hon samlar på stenar. Ja, hon är också otroligt tråkig. Så. Ja, men godhjärtad. Precis, för när hon väl tar fram den här stensamlingen så blir ju i varje fall humlan väldigt besviken. För det är vanlig gråsten. Det är liksom inga skimrande stenar. Eller så. Nej, hon tycker att det är så sorgligt. För hon tyckte redan att stenen var en sån grå person. Det var lite så. Synd om stenen. Så otroligt synd om henne när det bara var vanliga stenar. Mm. Ja. Men på den här skolresan så tar fröken ett vuxenansvar. Hon går med humlan och de har ganska trevligt för hon kan massa saker som humlan inte kan. Ja, humlan är ju verkligen nyfiken på djuren. Det är därför hon har följt med också. Ja. För att det ska vara djur med. Och djur är ju toppen för ensamma barn. Ja. Mm. Och sen dag 2 så inträffar av en slump. Miraklet. Miraklet, berätta. Mm. Ja, men snygg Frans som också visar intresse för Nord och han har tagit på ett elstängsel för att imponera. Så han får gå och lägga sig och vila. Vanten som hänger efter humlan. Han är jätterädd för galna kosjukan så han får också gå och lägga sig och vila. Och helt plötsligt så är det humlan och Nord som är de ensamma. Mm. Och då parar stenen ihop dem. Så och de måste gå tillsammans. Precis, det är inget val. Hon bara säger, idag ska ni två. Ja, precis. Och där vet ju hon att det skulle hon förmodligen gjort ändå, även om inte de tagit på elstängsel och så vidare. Men det var goda ursäkter. Ja. Och då sker ju någonting, om det nu handlat mycket om skuld, så händer ju någonting. För de här flickorna landar i en svinstia med varsin kulting i famnen. Mm. Ja, just det. Och humlan har ju börjat bli kallad för skitungen. Just eftersom det. Hon har varit suttit på toa så mycket. Så hästtjejerna har börjat ropa skitungen efter henne. Mm. Det är viktigt, för det är så förnedrande. Ja. Och nu sitter de i en skitig svinstia med varsin fantastisk, ren, gullig liten kulting. Men den ena bajsar ju på Nord. Ja, men det händer efter. Ja. För när de sitter där och klappar på de här så helt plötsligt så det är tyst. De har ju inte pratat med varandra överhuvudtaget. Så säger Nor, hatar du mig, humlan? Mm. Det är Nor som säger det. Mm. Hatar du mig? Mm. Och det gör ju inte humlan. Hon älskar ju Nor. Så de försonas där och kramas i svinstian. Och sen bajsar den lilla grisen på klänningen. Och då var det en skitunga båda två. Liksom. Precis. Och då är det klart. Ja. Då är förbundet åter beseglat. Ja, för evigt. Ja, precis. Best friends forever. Mm. Och så tar de tag i tillvaron. Mm. Nor är ju väldigt drivande. Hon är en väldigt drivande, rolig person. Ja, och ser möjligheter. Ja, och har planer för allting. Liksom. Mm. Och det var ju det som humlan tyckte var så sorgligt också. Att hon såg att Nor... Hon undrar om hästtjejerna fattar hur kul hon är. Just det. Hon är så rädd att Nors potential att hon inte ska få blomma som hon får göra hos humlan. Hos humlan får hon vara bäst. Ja. Mm. Så de löser saker som ligger och gnager både hos mamman till humlan och pappan. Mm. Men det stora projektet är ju faster Fanny. Hur ska de rädda henne? Ja. Man måste vara vild och man måste vara ett barn med vilda idéer. Så de snor en ful häst. Den fulaste istället som har varit Nors häst. För hästtjejerna vill ha med långa stiliga svansar. Den här var en liten tufs. Ja, precis. Uh-huh. Och Nor vet ju vad nyckeln är. Så de, det är på natten också. De drar dit på natten. Smyger ut genom fönstret. Drar dit i sina pyjamas och nattlinnen. Hämta hästen och rider bara backa hem till faster Fanny. Men hon vaknar inte. Det är en gubbe som vaknar och skriker fula ord istället. Men det är som att den här hästen fattar att nu gäller det livet. Liksom. Ja, så han börjar gnägga, den här fula hästen börjar gnägga. Och då vaknar faster Fanny. Och öppna fönstret och ropa dårar. Den skulle heta dagbok för dårar från början. Det var den är lite galen så. Men hon kommer ut. Ja.
Och fast Stefano har haft en dröm att rida barbacka i månsken vid havet. Mm. Men nu duger svandammen. Ja. Så de gör det här för henne. Mm. Och hon får tillbaka livsgnistan. Du ska få läsa några fina rader som jag tycker illustrerar vänskap mellan tjejer. Bästisar. Best friends forever. Så. Sedan låg vi på rygg och flöt medan vi ylade som vargar mot månen. Det började regna och alla våra kläder blev blöta. Så Nor och jag cyklade hem i bara trosorna. Vi släppte händerna från styret och det var precis som att vi flög. Vi kramades godnatt under mitt fönster. Imorgon efter skolan ska vi hem till faste Fanny och göra konst. Tack Kristina, och vi ser så mycket fram emot nästa bok. Ja, Olle Humlan Hansson. Så, välkommen tillbaka. Tack.